I dagens avsnitt av Originalet på stan så gör vi en liten uppföljning på Christian och ser hur det går för honom nu. Och även gör en intervju där ljudet blir lite bättre. Häng på och träffa Christian. Så, då är det dags för en intervju med Christian. Och vi har bestämt oss för att göra om den här intervjun. För den förra intervjun vi gjorde, den var vi i en bowlinghall. Och det var ganska stökigt och stojigt i bakgrunden. Så nu har vi tänkt att vi ska göra det ordentligt. Så därför kommer det bli kanske lite samma frågor kanske ibland som jag kört innan. Men vi börjar helt enkelt med din uppväxt lite. Hur det var att, vad man ska säga, när började du med komma snett och så? Ja, det var när jag var 15 år. Då började jag dricka alkohol. Ja. Och sen var på några fester. Och började när jag testade alkohol så fastnade jag för att känna att det var min grej. För att jag var mycket gladare. Fick lättare kontakt med folk och ja, vart en helt annan person och, ja, och blev någon som jag ville vara och speciellt ja, få kontakt med tjejer lättare, för jag var ju jätteblyg innan. Mm. Det är ju fortfarande, men då, ja, då fastnade jag för att jag började dricka dagligen. Ja. Medan de andra kanske drack på helgerna och jag varje dag. Ja. Och så fortsätter det för dig för att kunna liksom slippa på vara blyg och så hade du drickandet. Men när övergick det till andra droger sen? När jag var 16 så rökte jag hasch och tog amfetamin första gången. Ja. Sen tog jag det ett par gånger. Sen höll jag mig vid alkohol och haschet. Mm. Sen när jag var 18 så fick jag LVU. Och då skrev en läkare ut stesolid åt mig, benzo. Mm. Och då skulle jag ta det vid behov. Och jag tog det vid behov i början. Och sen då hjälpte ju, men sen tog jag det även när jag inte mådde dåligt, för att jag mådde ju så bra på att hände. Ja. Och då tog jag ofta och ofta, så fick de öka dosen och så var jag beroende av det. Och, ja. Och sen rymde jag mycket från LVU. Så att jag hade ju tills jag var 21, så då man har ju provat på mer grejer. Och, bland annat Subutex och heroin. Och ja. Ja. Men heroin, var det sprutform då du tar det eller? Ja. Ja. Och sniffat. Ja. Men aldrig rökt det. Nej. Men när du kom i kontakt med heroin första gången då, kändes det inte väldigt obehagligt då liksom att liksom ta en spruta in? Jag hade druckit innan också, så ja, och det är inte heller bra egentligen. Och det var lite väl mycket, men det har varit ingen överdos. Men jag och en kompis tog, och han hade ju tagit innan. Och han var ju 15 år äldre. Aha. Men vi var ju skitdåliga. Så att vi fick ju gå till vandrarhemmet han var på, som jag gömde mig på hos han när jag var på rymmen. Och det kliade och kliade och kliade i två dygn och bara låg jättedåliga. Ja. Sen tvingade oss ner till stan och tvingade oss i oss varsin sida eller två. Och för att må bättre. Och men det var inte i Norrköping då, utan då du, det var Norrköping? Ja, det är rymt och ja, var här. Och men sen åkte vi fast. Ja, så rymde igen om men för de som inte vet riktigt vad LVU är, det är ju
Det är lagen om... lagen om vård av unga. Unga, ja. Det är fram tills man är 21. Ja. Jag fick det rätt så sent. Ja. Det finns de som får det tidigare. Men jag sa ifrån till all frivillig behandling som de erbjöd mig. Ja. Jag gick ju på BUP, men det var innan allt började. Jag var ju deprimerad och hade kort stubin. Ja. Så jag fick ju diagnosen ADD, eller DAMP, vad det heter då. Ja, just det. Men var det bråkig då? Kunde du flyga på folk eller nej? Nej, ja, någon bråkade med mig. Och jag sa något dumt så bara, fan, exploderade och så åkte de på så mycket stryk så att det var svartna. Ja. Och då fick jag ju smeknamnet Krilledamp. Jaha. Så jag var så arg när de sa det. Ja, ja, det är inte så kul. Men sen när jag kom på 20-årsåldern, ja, då började jag redan presentera mig som det. Då tog jag inte ens åt mig när folk sa det. Nej, nej. För när jag började missbruka så blev jag mycket lugnare med det också. Ja. Och då brydde jag mig inte om de sa det, för att det var ju som ett smeknamn då. Ja. Damp eller Krilledamp. Men vad heter det? Har du blivit dömd då efter 21? Har du blivit dömd till någon fängelsestraff då också eller? Ja, jag åkte in första gången... Ja, när jag var 22, ett år efter LVU. Vart var det någonstans då? Fosi, på en SRI-avdelning. Det är lite mindre och mer personal eller mer plitar. Ja. Och ja, det finns sådana som inte har bra psykiskt och ja, som har diagnoser. Och, det är inte, men vilken stad är det då? I Malmö. Malmö, ja. Och jag sökte själv till... Skänninge för att det var nära hem. Ja. Så jag kunde få ta emot besök och så, men det gick de inte med på placeringsenheten. Så nej, okej. Okay. Vart ändå nere i Malmö, men det var ju bra där. Det var ju enda stället då jag hade varit på. Så. Ja. Det var en väldigt liten avdelning på själva ytan, men sen kunde man få gå en korridor över till som ett snickeri. Jag fick arbeta och göra saker, men det var ingen arbetstvång där som det är på vanliga avdelningar. Då är det plikt, annars får man ingen lön. Ja, just det. Vi fick pengar ändå. Ja. Så. Ja. Men hur länge satt du där då? Jag hade fått 8 månader plus 2 månader ovillkorligt. Först var det dömd till 8 månader var ute. Mm. Och... Men sen gjorde ni något nytt brott och var häktad. Mm. Ja, det är tvärtom var det. 2 månader har jag fått. Sen fick jag 8 månader till när jag var häktad sen när jag kom upp på rättegång. Okej. Okay. Sen hade jag ju läppt på mig massor med saker på ett helt år. Ja, ja. Och det var ju rattfyllerier och olovliga körningar med bil och bilstölder och mopedstölder och inbrott på företag och sånt. Ja. Allt var ju drogrelaterat. Ja. Men jag är ju aldrig något dumt nykter. Så. Nej. Så det blir mat i affären om man varit riktigt hungrig och sådana pengar där. Ja, ja. Inget annat. Så. Nej, nej. Men nu vill du ju, och nu är du på gång att göra en stor förändring i livet i alla fall. Ja. För nu har du fast inkomst som är på håller på att komma igång. Om 3 månader typ. Ja, och har man fast inkomst så kan man få tag i lägenhet. Ja, för inga hyreskulder. Nej, och sen så vill du även hålla på med någon daglig verksamhet. För att... Ja, någon sysselsättning, ett par timmar, ja. Och så har vi en positiv grej till, om jag får nämna det. Ja. Att du kanske har en tjej på gång också. Ja. Så att det blir ju många bitar som faller på plats. Och det gör ju... Du har börjat styrketräna igen. Ja. Fast inte på samma nivå som förut. Nej. Bara bygga upp mig lite för att tappa lite. Och sen bara hålla mig i form och
Ja. Så man är ju bra av det. Ja. Psykiskt då. Jo. Ja, i kroppen också. Och då blir det ju mycket med att komma igång med träning, inkomst. Det är så mycket som gör att den här gången har du verkligen möjligheten att kan lyckas. Och sen... Ja, eventuellt, förhoppningsvis så kanske du klickar med mig och hon tjejen jag ska träffa. Ja. Och då, när jag är kär och är ett förhållande och är som nu, då blir det mycket lättare att stå emot saker och suget. Och, ja. För då det blir som en drog där. Ja. Bara själva kärleken och tryggheten att ha någon. Och vara med och kan umgås med och mysa med och hitta på allt med och prata om allt och ja. Ja. Det är den bästa dragen som finns. Ja. Shit. Nej, det jag hoppas att jag får följa med och träffa dig sen också framöver när du ja, när du kommer igång och fått en lägenhet och så ska vi vara med från originalen på stan här. Vi ska sova. Om du står kvar där ska jag bara se så att, jag, så att du står med i bild. Nej, är det sant? Är det sant? Just, jag ser bara din axel. Jag tyckte nu för fan. Jaha, oj. Hur fan vet jag ska se för att pausa det? Jag vet inte hur. Är det bra nu? Stå kvar så där så blir det bra. Sådär. Vi pratade om att du ville komma igång med din träning också. Ja. För du har ju varit, jag har ju sett bilder på dig när du har varit biffig och stor. Och, ja, det är lite kajig också. Ja, vi kan lägga in lite bilder här i, lite bilder under här nu. Så kan vi lägga upp när du står och spänner och grejer. Ja, precis. Ja, det finns ju kvar lite nu. Ja. Och sen... Men det är ju också, tror jag, en viktig del. Alltså. För det blir ju, så, jag menar, byta ut droger mot ja, egen träning. Och... Ja, för man är jättebra efteråt när jag kommer ut från gymmet. Ja, träning och kärlek kan man leva långt på. Alltså. Och då kommer vi in där på att du kanske har träffat en tjej också. Ja. Ja, när jag är inne i ett förhållande och är kär. Då är det mycket lättare att stå mot sug och jag får inte sug lika lätt och mycket lättare att stå emot suget och sen mår jag mycket bättre och för då har jag den här närheten och tryggheten och kärleken och någon att prata med om allt och man kan mysa ihop med och se film och promenera och göra allt med. Och, ja. Ja, jag ser du. Då. Och det är ju du lika värd, väl verkligen extra mycket värd känner jag. Så det är världens bästa drog. Ja. Så att det ska bli kul att få återkomma när du har fått en lägenhet och börjat fått ordning hemma och kommit igång med allt. Mm. Och sen får vi hålla kontakten. Och, för det kanske kommer perioden när det känns tungt ibland också sen efter det här med. Men då... Ja, jag tog återfall nu. Idag är det onsdag. Måndag så var det. Först drack jag två sidor. Jag var så uttråkad. Ja. Och jag hade inte tagit någon Subutex för att det får jag ta nu när jag är på väg in till Aro. Jag hade inte tagit det på ett par dagar och då blev suget starkare och starkare och sen var jag så uttråkad också. Det var ännu värre. Så då bestämde jag mig för att ja, jag hade lite pant och några kronor så fick jag upp lite till. Och så träffade jag en på stan jag känner som bara gav mig 40 kronor. Som är jättesnäll och trevlig. Och då köpte jag
Ja, två sidor och 7,0. Och sen träffade jag på en polare, Jimmy heter han, och han ville hänga på, och då sa jag att jag vill sitta någonstans, det är inte någon folk. Så vi gick bort till ett plank på stan, satt oss ner och så drack jag och så var jag lite lugnare och mådde bättre och pratade med han lite, men han var lite svår att få kontakt med honom. Men, är det kanske han Jimmy som har varit på min kamp förut då? Ravla. Ja. Ja. Sen åkte jag och fixade amfetamin och tog det samma dag och sen på kvällen. Mm. Sen bröt jag igen. Och fick tag på Subutex. Det är väl också en anledning till att du pratat om att du kanske inte vill ha lägenhet i Norrköping heller? Ja, för att så fort kom in till stan, jag kan bara vara där max 10 minuter, sen blir jag mer och mer sugen om jag inte har tagit Subutex. Ja. Men Subutexen hjälper bara 2-3 månader, sen avtar effekten. Så. Mm. Ja, jag måste flytta till en annan stad. Jag är inte tillräckligt stark psykiskt för att stå emot. Nej. Sen så, om jag bor i en annan stad eller där hon tjejen jag ska träffa på, om vi klickar. Mm. Kanske vi bor ihop där, men jag fixar lägenhet där. Ja. Och det är Nyköping. Och då kanske jag fastnar där och kanske aldrig mer flyttar tillbaka till Norrköping. Nej. Men kommer jag hälsa på här. Men den här tjejen, hon har ringat? Nej, inga drogproblem. Nej, ja, men det är bra. Och vet hon om lite din historia heller? Ja, jag berättat det mesta. Mm. Hon gillar ju ärliga killar och träffade honom först på Badoo. Mm. Och jag läste hennes text och den var ju så bra. Hon singer och söker inte den perfekta killen. Nej. Men ingen som ljuger eller är otrogen eller elak. Nej, nej. Och då tänkte jag att det där var ju fint skrivet och sen var ju skitsnyggt när jag kollade på bilderna. Ja. Så skrev jag till honom och hon svarade ju direkt. Ja. Och ja, för jag är ju ärlig och svårt att ljuga. Jag kan inte ljuga. Nej. Och sen har aldrig varit otrogen. Och nej, men det är jag med någon och kär någon eller älskar någon så kan jag inte vara med någon annan. Nej. Inte den som är supert med full och tar ju grejer. Så jag har haft tjejer och någon gång har någon tjej försökt med mig vid något tillfälle och jag har varit påverkad. Men jag har tryckt emot eller sagt ifrån. Ja, visst. Bara en kram, fått en puss på kinden på fyllan, men när jag varit nykter då är inte ens en puss på kinden varit okej med en kram. Nej, nej. Men tjejkompis har varit okej med. Nej, men det är bra. Då har hon inte träffat en ärlig kille. Så det skulle ju vara jättekul om så är väldigt kärleksfull och sen skämmer bort tjejerna lite för mycket ibland. Köper blommor och ja, men det är bra. Det är bara för att du vill visa. Ja. Och då struntar ju vad saker och ting kostar. Nej, det är sant. Då det är bättre än att lägga pengar på drag. Ja, absolut. Och då har du ju någonting kanske liksom. Och så jag till och med plockar blommor till mitt ex och sen till min exfru några gånger ute. Ja. Och kommit hem. Ja, men sånt uppskattas ju. Mm. Ja. Ja, men är det någonting mer du känner att du vill få med? Ja, någonting. Ja, jag har fått kontakt med SOS och berättat hur det gått efter jag kom hem från senaste LVM-et. Mm. 17 november kom jag hem. Och i början, ja, du vet ju dem. Då gick det inte bra i 3 veckor varje gång och ja. Drack väldigt mycket alkohol och tog amfetamin vid några tillfällen och benzo. Mm. Men sen hamnade jag på sjukan en dag och jag tror jag har fått fel på hjärtat.
fick jag ens panik. Jaha. Men jag hade ju druckit sen tagit amfetamin som är bara skit som har varit riktigt påten av det. Man ska bli lugn. Jaha. Om det ska vara rätt sort. Så jag trodde att jag var fel på hjärtat. Det högg och stack och jag fick bort andas. Och så jag fick åka ambulans. Och sen när jag kom upp så visade det sig att det var en riktigt kraftig panikångestattack. Mm. Och så brukar jag få även i nykter tillstånd ibland. Jag ser inte nu på ett tag, men nej. När jag varit ute på gatan och gått, nu varit hos mamma, men mm. till och från. Och, ja, det var när jag inte jag någonstans tog vägen, då själva vetskapen och känslan vet att man inte någonstans tog vägen. Ja, det. Och sen är nykter, då är det jobbigt. Ja, det förstår jag. Men när man dricker så är det ändå jobbigt. Och, ja. Men det var som sagt kraftig panikångestattack, så först var det inte intensiven. Mm. Och jag hade jättebra levervärden. Och jag har ingen hepatit C. Nej, du har aldrig fått den. Det är bra. Det är tur. Och sen hjärtat var jättebra. Och bra levervärden. Och allt var bra. Bra syreupptagning. Ja, så de skickade mig vidare till psykakuten. Mm. Och där skulle jag få sova, men jag fick ingen samtyp. Och sen kommer läkare och pratar med mig. Jag berättade hur jag mådde och berättade att det inte var något bra alls psykiskt. Men då frågade han mig om jag hade tankar på att ta mitt liv eller ville ta livet av mig. Och då sa jag att tankarna kommer ibland. Mm. Men jag går inte till handling. Nej. Men för flera år sedan har det varit värre, men det var ju då det. Mm. Och för att jag vet att det är ingen lösning, fast det. Nej. Man kan känna så ibland, men. Mm. Sen efter sjukan där så jag träffade på mamma på stan. Då såg hon att jag hade varit där för att jag hade bandage på handen. För att man hade satt in infart på handen. Och att jag såg förstörd ut. Och, mm. alltså, var, då var jag ju normal i huvudet, om man ska säga. Mm. Och då fick jag komma hem till henne och sova där. Så. Ja. Sen fick jag tag på sub och ja, då gick det bättre och bättre. Mm. Så det har varit några återfall. Ja. Och det är speciellt när jag inte haft sub. Ja. Så därför jag ska in på Lara. Alltså. Mm. Det är bara rent urinprov. Jag får vara positiv på opiater och då skickar de det till någonstans. Sen efter 2 veckor så får jag börja. Ja. Ja, ja, men då, då har du ju sjukbidrag, du har LARO. Kanske får lägenhet. Ja. Börja träna. Ja, jag har redan sen, kollat lägenhet lite. Ja. Så är det Köping och Linköping. Mm. Och en i Norrköping, men det ska jag inte flytta ändå. Nej, nej, men då ser ju. Då ser framtiden ljusare ut än man någonsin har gjort för det i alla fall. Ja. Då ska jag verkligen sköta den lägenheten. Mm. Innan jag blev blivit av på, med alla på grund av att missbruket och sen att jag haft så svårt att säga ifrån. Ja. Släppte in folk och de släppte in mer folk. Jag spelade hög musik. Sen höjde jag dem och springer trappen och liv. Ja. Ja, för det jag kan tänka hade, att det, hade inte eget kontrakt. Det är svårt det alltså, om du träffar på kompisar som kanske är samma situation som dig som inte har lägenhet och du vill vara snäll och ställa in dem, släppa in dem. Och sen så blir det problem för dig istället. Så att. Ja. Då var det vision och omsorg jag hade. Mm. I typ 2 år. Tills 2016. Ja. Sen åkte jag in sista gången i fängelse. Mm. Och då blev jag av med det för att de kan inte betala när man sitter. Och nej. Jag har försökt få det igen, men nu. Nej, nej. Fast jag kan få egen. Så sa jag att jag vill ha vision om som med stöd. Och som en läkare och drogterapeut. Och, mm. Och nej, det går inte nu heller. Nej. Nu. Det är skillnad nu mot då. Nu är viljan mycket starkare. Och ja, ja. Det är det. Jag har blivit äldre. Mm. Men jag kan
klara mig utan dem. Ja. Det går. Ja, men vi gör så här att i nästa klipp när vi hoppar fram, nästa gång vi ses, så kanske det blir, din lägenhet. Ja. Och det kanske, du kanske har en tjej då. Vi får se vad som händer. Men i alla fall så ska vi verkligen tumma upp och stödja nu så att det ska gå bra här för Christian. Ja. Och vi önskar dig all lycka till. Ha det så bra, så hörs vi igen snart. Hej. Hej.